Jag har kommit hit för att prata om sociala media och bra kommunikation. Om det är bra kommunikation eller inte, det får man kanske själv bedöma. Men jag tänker fokusera på den resa som Livrustkammaren har gjort när det gäller sociala media. Berätta lite om hur vi har hamnat där vi har hamnat och vad vi egentligen håller på med. Och det här åker vi ibland runt och pratar en hel del om på olika ställen. Så det här bygger ju egentligen på ett föredrag som vi brukar göra. Vi får se hur det går här digitalt. Men titeln på det här är det ni som är så roliga på Facebook? Och den här frågan, den kom egentligen av en besökare som dök upp i entrén här på museet Livrustkammaren. De ställde just den frågan, är det ni som är så roliga på Facebook? Och de som jobbade i fronten där blev lite oroliga och tänkte, oj, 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 måste vi kalla på vakt här, vad är det som händer? Men sen kom de på att vänta, det är ju faktiskt vi som är det. Och det är väl det jag tänkte vi ska ta upp här, varför, om vi är det och hur vi har hamnat där. Men innan vi ger oss i kast med det så tänkte jag ta och berätta lite om Livrustkammaren och Statens historiska museer som är den myndighet som vi faktiskt jobbar på här. Jag tror att det är bra att ha lite bakgrund kring det här, om inte annat för att det förklarar en del om vad vi gör i sociala medier också. Den ligger lite som en bakgrund. Vi är ju idag Statens historiska museer och Statens historiska museer är idag Sveriges största museimyndighet. Och vi har ju då till uppgift att ta hand om de kulturarv som vi, de samlingar som vi förvaltar och ge kunskaper och upplevelser kring det. Och den här myndigheten består ju då utav ett antal museisamlingar. Du har Hallwylska museet, du har Historiska museet, du har Kungliga myntkabinettet, Livrustkammaren, Skokloster slott och Tumba bruksmuseum. Så ser det ut idag. Vi har även på Statens historiska en stor arkeologisk avdelning, eller enhet ska man väl säga, del. Men det här är museidelen. När det gäller själva Livrustkammaren så är det ju så att vi skryter och säger att vi är Sveriges äldsta museum. Vi räknar våra anor från 1628. Men själva samlingen som sådan är egentligen äldre än så. Ursprunget för Livrustkammaren, det är Gustav Vasas röstkammare, alltså Gustav Vasas vapenförråd. För Livrustkammare betyder just det, kungens personliga vapenförråd. Därför var de förr i tiden rustningen och vapnen, praktrustningen och vapnen. Så att de mesta delarna här är från Gustav Vasas tid. Men just på 1600-talet så ändrar man karaktär på det här vapenförrådet. Man börjar peta in lite andra prylar än rustningar och vapen. Och sen börjar man också bjuda in folk att komma och kolla på de grejerna. Och så ska de bli lyckliga av upplevelsen och sen gå därifrån. Och det låter ju väldigt mycket som ett museum, eller hur? Så därför säger vi att vi är Sveriges äldsta museum. Så det har en lång bakgrund. Det här ska man också ha med sig när vi tittar på det här med sociala medier. För den här catchphrasen, Sveriges äldsta museum, den kan man ju fundera lite på. Så här, hur sexy är den egentligen? Om man tänker sig att i ett allmänt medvetande, eller vi ska kalla det, eller samhällsmedvetande, så kanske inte museer har det mest heta intrycket. Alltså museitjänsteman kanske ligger snäppet över bibliotekarie på sexighetsskalan. Kanske taskigt sagt, men så är det. Så att gör man något speciellt där så ska man nog tänka på det också när vi tittar på vad vi har gjort. Om jag ska berätta något om mig själv också så är det ju så att jag är ju då intendent på Livrustkammaren. Vi har ju den här typen av märkliga titlar inom museisfären, intendenter, antikvarie, allting. Högste chefen på myndigheten heter överintendenten. Så när man är ute och presenterar sig så låter det lite som att det är smurfbyn som är ute och rör på sig. Oj, där kommer gammelsmurfen.
Men så är det. Så, och det jag har till uppgift, med arbetsuppgift egentligen, det som man gör som intendent på Livrustkammaren, det är att vi har hand om den publika delen egentligen. Vi sköter skolverksamhet, utställningsverksamheten, projektleder utställningsarbetena, producerar utställningar, vi barn- och ungdomsverksamhet, programverksamhet, föredrag och liknande. Men sen har vi också som en liten del att vi ser som content providers i sociala medier också. Står för en del av innehåll, eller en hel del av innehållet ska jag säga. Allt innehåll faktiskt. Och jag kommer komma till det. Men det är lite bakgrund. Oj, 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 nu hoppade jag här. Och det jag tänkte vi skulle gå in på nu, det är själva processen kring sociala medier och kanske framförallt Facebook här för oss. Vad hände i Livrustkammaren? Och jag kan säga det, och det här känner säkert många av er igen, att runt 2010, speciellt alla som jobbar på lärosäten och liknande, runt 2010 då slår det ganska stort inom statliga delen att då började man skaffa sig sociala medier egentligen. Alla skaffade sig Facebook-konton egentligen. Så även Livrustkammaren. Och 2010 då var vi en mycket mindre myndighet än vi var idag. Då bestod vi bara av Livrustkammaren, Skoklosterslott och Stiftelsen Halmiska museet. Så det var en ganska liten myndighet. Men 2010 kom det från ledningsgruppen i sin outgrundliga vishet att vi ska vara aktiva i sociala media. Och jag kan säga så här, hur det togs emot i organisationen runt 2010. Jag brukar beskriva det lite grann med en reklamfilm faktiskt som gick på MTV på den tiden då MTV faktiskt spelade musik fortfarande. Det var en reklamfilm egentligen för IBM, men den berättar ganska väl stämningen. Då får ni föreställa er två stycken business executives som sitter i ett konferensrum egentligen. De har väl lunchrast, men de sitter ändå där. Den ena läser tidningen högt för den andra. Det är någon sån här finanstidning av slags bara. Och läser då högt att it says here, the future of business is on the internet. Och den andra killen svarar då, we have to be on the internet. But why? Och så läser den andra killen tillbaka ner i tidningen och tittar upp. It doesn't say. Och där är stämningen i Livrustkammaren 2010 i ett nötskal. När det här kom då, vi ska vara aktiva i sociala medier, så kände vi att det där kanske vi inte riktigt är vår grej egentligen. Det där låter ju faktiskt som reklam för oss. Det här får kommunikationsenheten fixa. Det här får kommunikatörerna ta hand om egentligen. Och vi var ganska motsträviga egentligen. Och jag kan säga det att det här ska man också kanske tänka på. 2010 så var det så, vi gjorde en handuppräckning och då hade vi 60 anställda ungefär i myndigheten, 68 kanske. I den här handuppräckningen när vi kollade då, hur många är egentligen som har ett eget sociala mediekonto av något slag, Facebook-konto? Av dessa 68 personer så var det 6 personer som hade det. Nu har ju det här ändrats överlag sådär, men... Och det är lätt att göra sig lite lustig över det här, men man ska också komma ihåg att det här är en statlig myndighet och det är sällan de ligger i framkant när det gäller liksom IT-miljöer överhuvudtaget. Ofta så har ni betydligt bättre programvaror och liknande hemma än vad ni har på jobbet. Och så var det ju på Livrustkammaren också. Men där satt vi, det kom ut, vi ska vara aktiva i sociala media. Och vi på vår avdelning tyckte väl, ja, vi gör väl det då. Och sådär. Väldigt motvilligt. Och det blev den typen av inlägg att ja, här har jag faktiskt en bild på det som vi höll på med 2010. Mycket den här typen av inlägg att välkommen, dagens visning börjar klockan 14.00. Gärna med 3 utropstecken eller något sånt där. Bilden ni ser där, det är faktiskt den första bild vi någonsin lade ut i sociala medier som är då marknadsföring för en utställning som handlar om bröllopskläder. Som skulle komma.
Så det var väldigt mycket sånt som vi gjorde. Och vi satt själva och sa, ja, nu den här månaden kan du göra ett inlägg, Jonas. Ja, ett inlägg per månad. Så fortsatte det. Så det vi höll på med 2010, det var det här. Vi använde oss av sociala medier som en anslagstavla egentligen. Vi gjorde kampanjer till utställningar på det sättet. Tips på visningar och sånt. Och överlag det här, välkommen, kom till oss. Ni måste komma hit. Så allt det här ändras 2 år senare. Det vi höll på med, det var egentligen information i sociala medier. Här har vi ändringen, vårt aha. Vi brukar ibland ta det här som ett specifikt datum. Det här är väldigt mycket en efterkonstruktion kan jag säga. Men det som är på bilden här, det är ju en tunnhjälm. En morgon så gick jag in på mitt tjänsterum, plockade upp en tunnhjälm, vilket nästan alla har på sitt tjänsterum naturligtvis. Gick ut på cykelparkeringen utanför Livhuskammaren, satte den här på en pakethållare, tog en bild, la ut i sociala medier och skrev bara cykelhjälm. Göteborg! Och här märkte vi direkt ett helt annat gensvar än de här andra sakerna som kom med dagens visning. Plötsligt började folk kommentera, det hände någonting här. Och det här började vi med mer och mer. Och det här sammanföll också kan jag säga, men jag kanske återkommer till det, att jag själv började jobba lite mer aktivt tillsammans med en av kommunikatörerna som vi har här. Eller hade, ska jag säga. Hon är nu på Nordiska museet. I samband med ett utställningsprojekt som handlade om bilder eller om drottning Kristina. Men jag kommer tillbaka till det. Men vi hade en lång period där vi testade oss fram. Och så insåg vi liksom, ja, men det vi håller på med här nu när vi gör den där typen av inlägg, det är egentligen någonting vi gör i den vanliga verksamheten här. Som jag sa inledningsvis så gör ju vi utställningar, vi har skolprogram, barn- och ungdomsverksamhet, ja, även då riktat till det som rätt kallas för allmänheten. Och vi brukar prata här i Livhuskammaren om något som kallas för lärandets trelänkade kedja. Det har vi inte själva kommit på, men det är någon som har gjort det, jag vet inte vem. Och lärandets trelänkade kedja är haha, aha, ah. Där haha, det står för lust till lärande. Lustingången till lärande. Du behöver inte nödvändigtvis vara humor eller någonting, men det måste vara lustfyllt på någonting. Kännas att ja, det här vill jag göra. Utan lusten så funkar det inte riktigt. Att bara säga att någonting är superviktigt, det brukar sällan leda till bra lärande från början. Ja, men har ni den ingången, då når ni aha, den här aha-upplevelsen som man får när man faktiskt lär sig något också. Och det slutliga då, det är ju naturligtvis tillfredsställelsen du känner när du har lärt dig något. Så vi började helt enkelt se på sociala medier på ett annat sätt. En informationskanalen. Det är det jag vill komma till. Vi såg det som en pedagogisk arena där vi rör oss på. Där vi kan fullfölja vårt uppdrag som vi har. Att ge kunskaper och upplevelser kring kulturarvet. Fast på ett lite annat sätt än vad vi gör i sociala medier. Eller vill säga i utställningsväg eller inne på museet. Och där kan jag säga personligen så var det väldigt förlösande för mig själv. Att se på det sättet. Att inte ha det som att driva besök till museet. Så under den här perioden 2012 fram till 2014 kanske så testade vi massa olika grepp egentligen. Den här lilla figuren som ni ser på bilden här, det är faktiskt en trofé. Vi hade tävling internt om så här, den här gubben, den går till den som kan göra bäst inlägg den här månaden. Och med bäst kanske man tog mest räckvidd, mest likes, vad som helst egentligen. Och det där, det väcker ju tävlingsnerven hos vissa individer. Mig själv inblandad som bara, den där ska bli min. Så att det var mycket att som Robert Kennedy sa, only those who dare to fail greatly can ever achieve greatly.
Vi vågade helt enkelt att testa grejer. När jag tittar tillbaka så inser jag att en del saker var väldigt, väldigt pajiga. Men bra också. Vi förstod också, kan jag säga, under den här perioden att internet, om vi ska vara där, så är ju det faktiskt ett eget universum. Det finns ett eget språk man pratar där. Och meme-kulturen, eller mem, vad man vill kalla det för, är ganska stor. Alltså, det är ett eget universum för sig själv på ett sätt. Och den här, det är en av de första meme, ja, det är faktiskt en av de första meme som vi la ut. Ska vi till fotografiska livhuskammaren. Och det här är den klassiska Slap Batman-memen egentligen. Den här satt jag och gjorde då i samband med att vi höll på med det här utställningsprojektet. För då satt jag sena kvällar på jobbet, för jag hade kontakt med Warner Brothers i USA och skulle ha bilder av från Kristina-filmen med Greta Garbo av dem. Och för att överhuvudtaget få kontakt med varandra så jobbade vi på det sättet. Men då hade man ju lite tråkigt och då satt jag och fnittrade på den här. Och sen visade jag den faktiskt i min telefon på morgonfikat för min chef, Malin Grundberg. Och så frågade jag henne, tog upp telefonen, frågade, ska vi lägga ut den här? Och hon tittade på den och så sa hon, ja, gör det. För hon hatar fotografiska. Det är ju ett riktigt museum. Så, men det här fick ju ett genomslag. Och här är lite det här, vem är avsändaren i det hela? Livrustkammaren, Sveriges äldsta museum. Och om det då är mossigt med äldst, så kanske det ligger Sveriges äldsta museum. Gör något här. Jag kan ju säga det att fotografiska är ju ett av de mest framgångsrika museerna också. Och har enormt mycket mer följare än vad vi har. Men plötsligt så började det märkas på ett annat sätt kring oss här också. Vi samarbetade i utställningsprojektet med en extern byrå kring själva utställningen. Och de kom på möten och sa, men vänta, ni dyker upp i våra flöden här. Det borde ni inte göra. Men det berodde bland annat på det här. Och ja, det där fortsatte vi med helt enkelt på den inslagna vägen. Jag vet inte hur många av er som kommer ihåg den här. Det här är Paper, alltså pappersupplagan av tidningen Paper som kom ut 2014 med ett stort nummer av Kim Kardashian. Det här är den mest rumsrena av de bilder som fanns med i den som jag vågar använda här, med underrubriken här, Break the Internet, Kim Kardashian. Bara några dagar efter att den där kom ut så lade Livrustkammaren ut den här. Break the Internet, Hedvig Elisabeth Charlotta. Och här var en annan sån här lärdom som vi drog under den här perioden. Att tajmingen är allt. Att lägga ut en sån här kommentar till något som pågår i samhället just då måste ske ganska snabbt. Det kan inte komma flera månader efteråt, för att då har alla missat det där. Internet är märkligt på det sättet. Men här någonstans 2014, då hade vi landat, kan jag säga. Och vi fick hjälp i hur vi landade med sociala medier av följare faktiskt. Vi jobbar så här idag, att idag så har vi ett motto. Och mottot är att vi vill vara din historiebästis på nätet. Det är paraply för det vi gör överhuvudtaget. Det är inte krångligt överhuvudtaget, bara din historiebästis. Och det här kommer faktiskt från en av våra följare själv som skrev det i en kommentar. Åh, Livrustkammaren, ni är som en historiebästis. Och det där tyckte vi var så bra. Och tänkte, ja men herregud, ja, det är det vi vill vara. Så den tog vi till oss. Så som vi jobbar, det är att vi låter produktionen av inläggen vara där kunskapen finns. Så att här i Livrustkammaren är det då inte kommunikatörer eller någon kommunikationsenhet som gör inläggen, utan det är de intendenter som jobbar publikt. Och fördelen här är att de kan väldigt mycket kring samlingarna direkt, kan svara på frågor omgående, snabbt och ja, besitter stora kunskaper och har också stor kunskap kring hur man bemöter publik på olika sätt.
Redaktionen, som inte är stor kan jag säga i det här fallet, jag skulle säga att det rör sig om 4 personer på myndigheten som inte har det här som heltidssysselsättning heller, har väldigt, väldigt stor frihet. Det är ingenting som kollas, utan det är direkt som det går ut. Live and direct. Så. Utan det finns en stor tillit från ledningen på att man faktiskt gör det man ska göra på något sätt. Och det här är lite intressant, för att vi har ju haft flera år då vi har kämpat och gjort det här. Och vi brukar säga att de här första åren då höll vi på med det som kallas för en strategisk, organisk utveckling. Och det är ganska bra att använda sig av överhuvudtaget. Strategisk, organisk utveckling. Sug på den lite. Det betyder ju ingenting egentligen överhuvudtaget. Strategiskt, men det är nyckelord. Sånt som ledningsgrupper gärna gillar att höra. För du klockar av varandra grej som tickar hos dem där. Ah, strategi, organisk utveckling. Perfekt. Och då kan man få hålla på lite som man vill. Så där har vi då landat i historiebästisen. Och jag tänkte faktiskt ta och gå igenom lite här nu. För jag såg att det var ju många som inte följde Livrustkammaren i sociala medier. Vad gör vi då, den här historiebästisen? Vi kan göra såna här saker. Vi kan lägga upp en bild på Gustav Vasas helrustning från 1544. Måndag, man är lite stel. Vi pysslar en hel del med historiebruk också. På olika sätt, ja, det gör vi överlag, där vi gör parafraser på moderna så här, livsstilsmagasin som då, här i det här fallet är den här typen när man presenterar sin egen stil. Fredag, gasmart med Karl Tinne Gustav. Så här börjar min festkväll. Ja, jag går gärna ut och äter ett visst antal rätter och liknande. Och vad har man på sig? Ja, just det. Äter gott gör jag gärna på rådhuset. Gärna 4x30 rätter och så vidare. Att kunna skjuta kanonsalut på stället är ett måste. Och sådana saker. Och det ligger väldigt mycket historisk kunskap i det här inlägget, men det presenteras på ett helt annat sätt. Och presentationen ska jag komma till är ganska viktig. Här är ett annat exempel på det. Syskonbråk anno 1576. Och ser då, hur skulle Johan III lägga upp någonting i Facebook egentligen? Hur snabbt verkar arsenik? Frågar åt en kompis. Hertig Karl har gillat det här. Det här kräver ju naturligtvis att man vet redan kanske en del omkring historien. Men gör man inte det, så har man en fråga. Det finns poänger med det här också, som jag också kommer att åka till. Men här är snabbheten också. Det är så, jag har fått lära mig här under årens lopp att du har 1,8 sekunder på dig att nå uppmärksamhet i ett flöde. 1,8 sekunder, för det är genomsnittstiden du tar på dig när du sitter och scrollar igenom din telefon här. Så att det måste hända någonting. Och för att du ska få fast följaren att lägga ut långa texter och sånt där kring saker och ting, det brukar sällan funka bra, utan kombinationen bild, text, hashtags, det är nyckeln. Men det kommer bli med fler exempel på det. Vi försöker hålla oss ganska aktuella den här historiebästelsen också. Gärna kommentera saker som händer just nu i samhället eller ja, andra företeelser som händer. Det här kan ju vara jobbigt, men vi vet ju att vissa saker händer hela tiden. Som fastlagsdagen, fettisbulledagen, julafton och sådär. Så det går ju att schemalägga saker. Och det här är ett sånt exempel, kan jag säga, som faktiskt fortfarande tror jag är ett av våra mest framgångsrika inlägg egentligen. Kom ihåg, det som inte dödar dig gör dig starkare. Förutom semlor. Semlor dödar dig. Och så en bild på Adolf Fredrik som i kanske ja, i populärhistoriskt sammanhang sägs ha dött utav semlor. Det gjorde han inte. Han dog efter en middag där man bland annat hade ätit semlor. Men kopplingen finns där. Och tittar man noga här, vi ska se om jag kan dra, ja, lite peka så ser man ju att vi har nått över en bra bit över 500 000 människor med det här inlägget. Och det här kan jag säga att det här var samma dag jag var och pratade om det här på ett föredrag för ett antal år sedan också. Då var representanten för Ving där, det stora resebolaget. Och de sa att de hade en betald reklamkampanj samtidigt som nådde ungefär lika många.
Och det här tycker jag själv är intressant. Vi betalar aldrig för räckvidd egentligen, utan allting är organiskt. Så, eller ibland betalar vi, men inte på själva inläggen, utan det kan vara frågan om mera sådana här rena kampanjer för utställningar. Men aktuella. En förutsättning att kunna jobba på det här ganska fria sättet som vi ändå gör. Den här redaktionen kan jag säga, den består i princip bara av ett specifikt tjänsterum här på museet. Där åtminstone tre av de som gör inläggen sitter. Den fjärde sitter faktiskt i biblioteket och är bibliotekarie. Så inget ont om bibliotekarierna som det kanske lät här först i början. Men en förutsättning att kunna jobba på det här sättet, det är bildarkivet. Vi har ett bildarkiv som är en guldgruva för oss egentligen. För ett antal år sedan så släppte vi ju rättigheterna på alla bilder också, så att allting publiceras under Creative Commons-licenser eller släpps där. Och gör det väldigt lätt för oss att kunna jobba här. Fredag, plötsligt slog det oss. Carl Antonio Gustav och Ratcliffe från Pocahontas, de är ju lika som bär. Nu kan jag ju säga det att vi har ju inte rättigheterna till Ratcliffes bilden. Men så länge ni jobbar på svenska så kommer Disney aldrig få reda på det här. Nej, men vi har ett litet annat motto också, och det är att det är lättare att be om ursäkt än att få tillstånd. Som jag fick lära mig av en annan myndighetschef för länge sedan. Men bildarkivet gör det väldigt enkelt för oss. Då kan ju vi som intendenter här lätt gå in och slå i våra samlingar, hitta bra bilder. Alla våra föremål är fotograferade och används på olika sätt. Ta upp dem, lägga upp någonting som passar. Som det här, som kanske är lite aktuellt snart igen, vet jag inte. Det här kom 2016. Äntligen är valet i USA över. Nu kan du fokusera på det här. Märkligt hår på en träskalle. Vi ger dig Karl XIV Johans peruk. Det här kan ju tyckas ligga lite på gränsen av vad en statlig myndighet ska göra. Men tittar vi noga på inlägget så är det inga sakfel i den överhuvudtaget eller ställningstagande. Valet i USA var över. Vi vill att de ska fokusera på bilden. Det är märkligt hår på en träskalle. Och det är Karl XIV Johans peruk. Ja, vi lämnar den. Det här är en annan typ av material som historiebästelsen faktiskt ger ut. Lite så här bakom kulisserna bilder. Och det här kom faktiskt från vår kommunikationsenhet som tyckte att ja, men det behöver vi nog kanske göra för att människor vill veta det. Jag är inte helt övertygad om att människor vill veta det. För att det här märker vi ofta att när vi lägger upp den här typen av inlägg där vi försöker visa lite om vad som pågår just nu eller något sånt. Som typ, nu är det föredrag av. Då kommer det som ett brev på posten att ja, men jag är ju inte där. Det är lite som att se sina kompisar ha fest och man själv inte är där. Utan man måste tänka på att ja, det är på internet man umgås. Så att ibland så får det fel effekter. Det här är för övrigt den berömda begravningsregalien som stals och sen massakrerades. Strängnäs domkyrka. Utan ska man göra något, och det här är ett sånt exempel egentligen, då tror jag att det kräver att man har lite mervärde i själva inlägget. Det här är ju ganska typiskt, det här händer just nu. Här ser ni två skäggiga farbröder. Den ena är jag, den andra är George R. R. Martin, författaren till A Song of Ice and Fire, som sedermera blev världens mest populära tv-serie, Game of Thrones. Han var på besök i Livrustkammaren och skulle hålla föredrag. Och det där skulle man kanske vilja gå ut med och säga oj, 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 han är här. Men då gjorde vi så här istället, att här går jag runt och visar rustningar för honom. Och säger just det här. Det är ett ömsesidigt utbyte. Han får reda på vad man ska träffa för att döda en kille i rustning. Och vi fick reda på att Karl den 12:e var inspirationen till Robb Stark. Nu är det här nog kanske allmänt känt bland de som kan Game of Thrones. Men det här var nog första gången han sa det. Så det här nådde enorm spridning egentligen. Vi försöker också hålla oss lite interna. Och det här ska jag försöka förklara på två sätt. Just den här bilden här. Inte mycket har ändrats. Museitjänsteman vid sitt skrivbord. Viktiga papper på bordet. Tekniska hjälpmedel. Mystisk stövel. Frånvarande blick. Faktiskt precis som idag.
hashtag Throwback Thursday. Det här är en bild på en gammal intendent som står på nordiska. Det här var ett ganska effektivt sätt ändå i början att nå följare. För vi vet ju att väldigt många som följer, alltså, som sitter på museer följer andra museer. Och om man då gör inlägg som relaterar på något sätt till deras vardag så kommer det få större spridning. För de kommer gilla det, de kommer sprida det vidare. Så det är ju ett sätt att hålla lite internt. Ett annat var ju där att det är lite internt om man drar upp saker som bara en grupp. Man känner att ja, jag har historisk kunskap nog att förstå det här. Då känner man sig lite delaktig i det hela. Det är också ett sätt att vara lite intern. Man kan inte vara det hela tiden, men lite grann för att bygga följare. Så. Här kommer ett besvärligt moment kan jag säga. Det är digital natives. Det är någonting vi pratar om här i Livrustkammaren eller pratade om när vi började med det här. Digital natives är egentligen ett forskningsbegrepp som betecknar den generation som är uppvuxen helt med internet. Inte som här på Livrustkammaren och Statens historiska museer där medelåldern ligger på 48 år bland medarbetarna. Det har alltid varit 48 år, kommer alltid vara 48 år i medelålder. Hopp, nu är det en bit kvar här. Så, men idag så använder man digital natives mer som prat om kanske folk som känner att de har lite koll på trender på internet. Så, och det är ju tur att man kanske har det här på museet. Just nu håller det här på. Det gör att man kan snappa upp saker och ting på ett annat sätt. Här har ni det berömda Knutbrysupproret. Ni alla minns ju när Svenska Akademin begick den här mentala härdsmältan framför våra ögon. Och så här ställer Livrustkammaren sig upp på Knutbrysupproret också med en Knutblus. Dock inte under hashtaggen utan vill jag bara upp en föremålsbeskrivning. Och så avslutar man med att säga vi säger så, det räcker. Det här är också, ja, man får inte skratta åt sina egna grejer här egentligen, men före fika, efter fika, fika, glöm inte att fika. En myndighet hoppade över det och då åkte antiken ur kursplanen. Det kommer ni ihåg, men den är tillbaka efter det här inlägget. Nej. Men det här också, vi ägnar oss naturligtvis också att det vi kanske ska mer kalla klassisk museifakta. Och den här typen. För vi kan inte bara lägga ut sådana saker. För att då framstår vi som är putslustiga kanske vi ska kalla det för. För då framstår vi lite som Bored Panda. Men det går att göra på olika sätt. Du vill se det, vi har det. Damskor med galoschsula. Du behöver inte tacka. Ganska snabbt, snärtigt bild som säger något. Här kommer en pedagogisk poäng med det här också. Att om du vill veta något mer här, då måste du fråga. Och det här är en sån här sak som kommer upp ibland lite som kritik av den typen av inlägg vi gör. Är att ni berättar ju inte allt. Nej, vi vill inte göra det heller. Vi vill att du ska fråga. För om du frågar något, om du själv söker din kunskap, då kommer den sitta bättre. Det är sånt som alla lärare på något sätt någon gång har lärt sig. Så. Och sen har du följdeffekten att får du kommentarer och liknande så kommer du få större räckvidd på dina inlägg. Vi försöker också alltid ge direkt respons på alla inlägg som kommer. Det minsta du ska få är en tummen upp om du har lagt en kommentar. Och du ska få det snabbt. Det är ganska viktigt att komma ihåg. Inom den första timmen på din inlägg så behöver du jobba på det sättet för att du ska få någon form av spridning. Att den ska lyfta lite mer. Och det här kräver ju då att du är närvarande i sociala medier, för de pågår ju 24/7 hela tiden. Och det svenska arbetslivet är tack och lov inte anpassat till det egentligen. Men det kräver ändå att du måste ha en närvaro om man jobbar på det sättet. Och det har inte vi löst än på ett bra sätt på myndigheten kan jag säga. Eftersom jag också är fackligt aktiv så har vi ännu inte kommit fram till hur det här ska funka på ett bra sätt. Nu bygger det mycket på att de som lägger ut faktiskt är aktiva själva i sociala medier och då är inne på tider som inte är arbetstid och kollar sina sociala medier. Och då kollar även Livrustkammaren. Det här inlägget var min kollega som lade upp. Hon hade egentligen schemalagt ett annat inlägg till den kvällen. Men precis då inträffade
terroristattacken mot Charlie Hebdo i Paris för ett antal år sedan. Och snabbt som ögat fick hon byta det där. Och det hade hon inte behövt göra egentligen. Hon tog bort det, men hon var ju ambitiös här och la istället upp en sorgdräck för kammarpage från Karl XIV Johans begravning för att ersätta det planerade inlägget. Den här tonaliteten som vi nu har jobbat fram i Livrustkammarens sociala medier, den har ju nu följt över lite på det vi kan kalla för klassisk marknadsföring också. Vi har det för våra program och liknande. Singelkvällar är någonting som slår väldigt hårt just nu här. Saknar en historiebästis, något som delar din kärlek till döda vita män och så vidare. Och här ser vi faktiskt nu en reell effekt när det gäller sociala medier. För att vi brukar ibland prata om att så vi har ju fri entré. Vi är ju ett av Sveriges mest populära museer ändå. Och när vi började nå framgångar, ska jag kalla det för, i sociala medier, så sammanföll det med fri entré-reformen 2016. Så vi kan inte riktigt se någon koppling här mellan antal besökare och framgången i sociala medier. Förutom när det gäller vår programverksamhet. Våra föredrag säljs ut direkt och vi behöver inte annonsera på något annat sätt än att lägga ut dem egentligen i Facebook. Snabbt, den ökning som har skett där runt 2016 så hade vi 16 000 följare. Idag så är vi 60 749. Det här är ju i sig inte supersiffror när det gäller följarantal. Som jag sa, fotografiska till exempel har betydligt fler än vad vi har. Men det vi är nöjda med, det är det här. Och det är engagemanget bland våra följare. Om vi då benchmarkar och helt skamlöst, och nu får ni bara tro mig eftersom det är jag som har gjort den här bilden, mot våra andra statliga museer, så ser ni den stapel som visar interaktioner och engagemang bland följarna, så är den högre, betydligt högre än alla de andra som vi jämför oss med. Och det här tycker vi är kul, för det visar då det vi är ute efter egentligen. Vi vill ju nå den här dialogen på något sätt med besökarna, med följarna. Det här är en annan plats som vi rör oss på. Men vi får ju sidoeffekter också, att de kommer hit till Livrustkammaren. Obotligt intresserad av historia, skriver den här, som då vi har tagit ett citat av en kommentar. Men när hon såg den här klänningen så kom hon dit ändå till Livrustkammaren. Så det får en viss effekt på det sättet. Det gör ju också att vi syns på en hel del andra sammanhang än vad vi inte gjorde. Som här så skriver Soraya Hashim att rekommenderar Livrustkammarens Facebook-sida när den skiner upp som bäst, så är den så bra och rolig att jag vill fria till geniet bakom uppdateringarna. Jag vet inte vem det är, men om du vill ha mig så är jag din. Resultat! Ja, som sagt, på flera olika håll dyker vi upp där vi kanske inte annars skulle synas. Till och med utbildningsministern börjar dela oss. Men vad ser vi då som framgångsfaktorer? Och jag tror ni börjar ana lite vad vi kanske har som framgångsfaktorer här. Men jag tycker Anna Lindmarker, en av följare, har skrivit det här bäst själv. Liksom, äntligen en organisation som förstår hur sociala medier funkar och inte klampar in som morran och bara vill sprida lite information om öppettider, menlösa seminarier och stendöda publikationer. Och sen undrar varför alla drog någon annanstans. För ja, du ska nog vara social i sociala medier. Men en som vi faktiskt har lokaliserat som en ganska stor faktor här är ju ledningsstöd och visionen. Nu antyder jag att ledningen kanske inte alltid visste, men de stödde. Vi visste, vi vågar göra det här för vi vet att ledningen litar på oss. Visionen kanske var lite oklar egentligen, men vi utgick väldigt mycket från oss själva. Känn dig själv. Vad vill vi vara själva i organisationen? Det är svårt att säga åt folk som jobbar att nej, men vi vill uppfattas på det här sättet. För är du inte så kan du inte uppfattas på något annat sätt egentligen. Om ni förstår vad jag menar. Det är ganska vanligt att man säger det inom marknadsföring, men vi vill uppfattas så här. Men om du inte är så kommer du aldrig uppfattas så. Och den strategiska organiska utvecklingen. I det här fallet så handlar det ju väldigt mycket om att vi provar oss fram för att hitta en form som passar oss. Medarbetarna är guldet i det här fallet. Hos oss är det ju så att här sitter ett antal personer som kan föremålssamlingarna, kan svara på frågor snabbt och så vidare. Man behöver inte gå så många steg emellan saker och ting. Och nummer ett, i mitt tycke, var social. Man måste någonstans bli bjuden på festen också. Inte bara dunka ner i
flödet. Ja, där var nog det sista jag skulle säga. Eller? Var det on time? Ja, du drog över några minuter. Ja, men allt du säger är så spännande. Så det gör inget. Men vi ska hinna med några frågor också. Det har trillat in enormt mycket frågor och vi kommer inte hinna besvara alla, men vi ska försöka plocka ut dem som liksom flest ville ha svar på. Då en av de frågorna är, har du någon gång slagit fel i kommunikationen i sociala medier? Har ni tagit i för mycket någon gång? Eller har det... Inte så här så att det blivit något jättegrej, men ibland, naturligtvis har det hänt att folk inte har förstått det vi försökte säga. Så, men det är ju mer på nivån att det når inte någon räckvidd eller det är inte så många som gillar överhuvudtaget. Om man tänker sig mer att folk blir upprörda så har det nästan aldrig hänt. Det enda jag kan tänka en gång, det var när vi gjorde den här typen av meme-inlägg mot Fotografiska egentligen. Jag vet inte hur många som kommer ihåg den här ganska populära memen, Distracted Boyfriend heter den. Alltså det är en kille som går med en tjej på gatan, som går en annan tjej förbi och så tittar han efter, som egentligen bygger på en sån här stockfoto-saker. Och så sätter man text till de här bilderna. Där har jag gjort den där det stod att pojken var Sverige, flickan bredvid honom var Fotografiska, och så gick Livrustkammaren då förbi och så tittade han efter Sverige efter Livrustkammaren. Den där blev superpopulär kan jag säga överhuvudtaget, men det blev också en liten del som uppfattade den som sexistisk. Och det kan jag ju säga, vi vill ju inte uppfattas som sexistiska. Vi är ju en statlig myndighet. Och det bygger ju lite på att, ja, bilden som sådan är ju faktiskt sexistisk. Men, och det här är det krångliga med internetkulturen på något sätt, att man plockar ibland upp en bild som är kanske inte helt rumsren, så gör om den på det här sättet så den funkar på något annat sätt. Men ja, just den bilden användes ju av ett företag också, en internetföretag som blev fälld för att de hade använt den i, ja, fälld och fälld, men av sin egen branschorganisation. Vi tillhör ju inte dem. Men det är den enda jag kan komma på egentligen. Så. Det är flera som frågar, vilka sociala medier är ni ute på? Nu har du pratat mycket om Facebook, ja. Men vilka sociala medier är ni aktiva i och har ni valt bort någon? Ja, det har vi gjort. Vi är bara aktiva i Facebook och Instagram egentligen. Och det är två stora. Dels så beror det på att vi kan inte vara aktiva överallt heller. För att, som jag sa, det kräver en närvaro, en bevakning hela tiden. När det kommer mer och mer kommentarer och allting, någon måste ju sitta och kolla på det. Och vi har lite som policy här att den som gör inlägget, den är ju den som också får sköta bevakningen på det. Naturligtvis som min kollega Magda, som jag vet att hon sitter i möte nu hela dagen, då går jag ju in och tittar och följer upp. Så är det inga konstigheter. Men som sagt, det här är ingenting som vi jobbar med 100% på jobbet. Så det är de två vi har. Ett som vi medvetet har valt bort, det är Twitter. Det hade vi ett tag på kartan att vi skulle vara aktiva i Twitter. Och då var tanken att där kanske vi skulle vara mer museipolitiska. Kanske att just överintendent museichef skriver mer på det. Nu är det ju så att museipolitiken inte är... det är ju inte dagsaktuella ämnen hela tiden. Så att, ja, det föll bort lite på det till att börja med. Sen så verkar ju Twitter vara en... inget mysigt ställe att vara på heller. Så att, men det kommer ibland så här, ja men ska ni hoppa på Snapchat eller vad som helst. Snapchat är inte stort i Sverige. Och som sagt, vi är 48 år. Vi måste använda oss utan det vi förstår. Så bara, men vad fan Snapchat? Jag har fått ingenting här i min telefon. Ja.
Det är flera som har frågat om kommunikationen med ledningen och hur ni fick ledningens godkännande. Det var flera som kommenterade här att älskade formuleringen strategisk organisk utveckling. Kan du säga något mer om kommunikationen med ledningen? Ja, det kan jag. Nu kanske jag låter lite raljerande, och det, lite raljerande är det för att det kom från ledningen. Vi ska vara aktiva i sociala medier. Men det var faktiskt i princip, skulle jag säga, det enda som sades. Så, det var inte mycket annat i riktlinje kring det här. Så att det, men det fanns ju från kommunikationsenheten som sådan, fanns det väl ett önskemål om att låta liksom andra än kommunikatörer sköta de sociala medierna. Och nu kommer jag att säga att det var en handuppräckning där på de här sex personerna. Så hon som var ansvarig kommunikatör på den tiden, hon Facebook-stalkade de här sex personerna och tittade på hur de uttryckte sig. Sen började hon bearbeta dem rent sådär på arbetsplatsen. Men kan inte du det här, Jonas, göra det här? Och sen började hon och jag jobba lite mer tätt ihop där. Så det var någonting som kom ganska mycket inom organisationen. Men sen, vi har ganska nära, vi hade i alla fall när vi var en liten organisation, nära till chefer. Som jag sa med min chef Malin Grundberg, museichefen. Alltså man kan ta saker direkt på fikabordet. Sådär. Speciellt i och med att man ändå är en tjänsteman och har ett visst ansvar för verksamheten. När jag själv känner att, ja, men är det här verkligen, det kan ligga på gränsen. Då kan man bolla på så sätt. Men annars tror jag just de sociala medierna, och nu är inte någon här av dem som kan försvara sig. Men det har aldrig varit högst upp på någons agenda egentligen. Nu börjar det kanske bli mer och mer det inom museisfären när man börjar titta mer digitalt på olika saker. Annars så är det ju besökssiffror är ju det som återrapporteras mest av till kulturdepartementet. Det är ju ingen som tittar egentligen på de digitala besöken eller sådär. Det är inga siffror som ännu har någon tyngd. Jag tror att det kommer ändras inom ett par år eller något annat, att man ser mer på det, för det är ju ett sätt att verkligen verkställa uppdraget på, att nå räckvidden på olika sätt. Ja, det var inte så kanske mycket svar, men vi har ganska nära kontakt med det. En annan fråga är, hur mycket tid har ni fyra för att planera och producera innehåll? Och när är arbetsdagen slut? Ja, det är en jättebra fråga. Och jag kan ärligt säga att det har aldrig sagts en procentsats av arbetstiden som ska göras. Överhuvudtaget. Och det tar ganska mycket tid ändå. Vi börjar inse det mer och mer, speciellt nu när det börjar bli populärt på ett annat sätt. Så att arbetsdagen tar ju nästan aldrig slut riktigt. Än så länge så har man ju tur att det är medarbetare som ändå tycker att ja, det här är ganska kul. Och snabbt kan gå emellan. Vi försöker ju anpassa det där. Vi lägger ju inlägg, görs ju ofta på arbetstid. Och då finns det ju, men vi kan ju titta på statistik och se klockslag som egentligen är väldigt bra att göra det på. Och länge för oss så har 9.30 och 14.30 varit väldigt bra tidpunkter. För då är det fikatid överallt. Så då kan man lägga ut. För då sitter folk med mobiler och det händer något. Och då kan vi bevaka just då. Så när vi gör andra typer av, en annan tid som är väldigt bra att lägga ut på, det är faktiskt klockan 8 på kvällen. Känner ni någon gång då liksom pressen att ni ska sitta där klockan 8 och svara på kommentarer? Ja. Eller kan ni hålla det till arbetstid? Så? För att just undvika den pressen så gör vi en annan typ av inlägg just klockan 8. Då är det mer inlägg som är direkt kopplade till någon form av programaktivitet. Då är det lite mer av det här välkommen kom till oss-inläggen då. Som kanske inte kräver, vi vet att ja, det mesta information finns här. Det kommer inte dyka upp några frågor, kanske inte jättemycket kommentarer heller. Men vi ser ändå att det är mycket folk som är inne och som tar upp det. Men en viss press finns ju. Men det ska man naturligtvis... Jag tror det viktigaste är just första timmen. Speciellt om man vill få höjd på grejerna. Mm. Hörrni, tiden börjar dra iväg och jag önskar att vi hade haft ännu mer tid till frågor och diskussioner. Men så där, innan vi avslutar så tänkte vi be er svara på en mentifråga till.
Så gå gärna in på... ta bort den här kanske? Så gå in på menti.com. Samma kod som tidigare. Ska jag se så att jag säger rätt kod också. Det är kod 3683046. Vad tar ni mer från den här workshopen? Åh, vad kul. Det kommer flera våga mer, våga prova. Inspiration. Jobba med humor. Åh, vad kul att se. Vad säger du om de här svaren, Jonas? Alltså det här våga mer, det tror jag mycket på. För det, jag tror det är lätt att man fastnar liksom i sin organisation. Man måste nog testa sig fram vad som ska vara. Och sen finns det finns en fördel med sociala medier också. Och det är ju det att du kan ju ta bort det direkt. Så är det. Visst, de kanske tar skärmen upp och det finns kvar. Och sådär. Men det är ju inte som att du har lagt ner tusentals kronor på en utställning som visar sig att det här funkar inte överhuvudtaget. Det är ingen som vill komma och titta på det här. Utan det är ju, eller en publikation eller vad som helst. Det är ett media som lämpar sig för att våga i. Verkligen. Intressant att höra hur ett arbete vuxit fram. Att ha kul. Ni verkar onekligen ha en väldigt härlig arbetsplats. Ja. En bra stämning. Jo, men det är ganska roligt här ibland. Det är som på andra arbetsplatser inte alltid jättekul, men ofta. Men att man har roligt på arbetsplatsen kanske är en förutsättning för att kunna jobba med humor på ja, det här sättet. Ja, det tror jag nog också. Och det blir ju lite så att när det gäller oss så speglar det kanske en kultur som faktiskt finns här på arbetsplatsen. Så är det. Och det jag kan tycka är lite kul är ju det att som jag försökte vara inne på, det är ju att väldigt många människor kan ha en uppfattning om vad Livrustkammaren är för typ av museum. Det är den här kungliga historien, ligger på källaren på slottet, det är den här loggan på, med strejf och så. Och sen så bryter man helt plötsligt med kanske den förväntan som finns kring Sveriges äldsta kungliga museum. De kanske inte ska uppträda på det sättet egentligen. Stort tack! Jonas, tiden springer iväg och det är faktiskt dags att avsluta. Vi är så glada över att ha haft dig med oss och få höra så mycket om hur ni har jobbat. Jag har själv fått massor med inspiration och nya idéer och lärt mig massor. Stort tack till Eva Regård som var med. Och framförallt stort tack till er som var med och bidrog och ställde så mycket bra frågor och kommentarer och tankar. Vi hoppas att ni har uppskattat det här webbinariet.